Nämen! Nämen! Hallå där! Välkomna till mitt kök. Kuratorns kök! Finare än någonsin. Idag så kommer vi... Idag så kommer vi faktiskt att... bjuda in två nya lyckligt ovetande personer till min kök som kommer att ha en liten matlagningstävling mot varandra. Och de två olyckligt ovetande deltagarna, de är... Jaha ja! Välkomna till kuratorns kök, Nadja. Tack. Amira. Tack. Nadja är med i jobbet och Amira är med i Strula, men det är en väldigt, väldigt speciell dag i kuratorns kök. För de här två är ju syskon, inte sant? Vem är bäst i köket? Jag. Wow, det här kan bli väldigt, väldigt spännande. Och nu kanske ni och ni undrar vad ni ska få göra för någonting. Ja. Ja, ni ska i dagens kuratorns kök göra ostrongratinerad, bräserad citronskive skivling med extra kött och potatisgratängsgratinerad. Nej, jag skojar. Nej, ni ska göra pimp your noodles. Ni kommer få varsitt paket med nudlar, men bara nudlar är lite tråkigt. Ni ska ju göra dem lite lyxiga också. Ja. Så i min hand har jag två stycken olika recept. Så att ni får köra stensaxpåse nu om vem som ska få ta först. Stensaxpåse. Mossan! Ja. Oj. Ni har nu fått era lappar. Och den tid ni har på er. Just det. Det är 15 minuter. Och det är tid. Nej, va? Det börjar. Nu! Ska vi gå? Okej. Chiliflakes. Smör. Men jag ska också ha smör. Alltså jag är jätterädd. Jaha ja. Ja hej. Hallå hallå. Hej. Kuratorn kök är igång. Ja. Ni ser peppad ut. Ja, ni får dela. Ni har, det finns en skärbredd. Så ni får komma överens om den som börjar. Ja. Amira ger sig på vattnet direkt. Men oh nej. Nej. Jag måste ha den där nu. Men stopp, nu måste jag skära på den. Nej, du får skynda dig. Men ja, jag är på väg. Men skulle du säga att Nadja gör bra mat? Men oj, förlåt. Just det, vad gör du? Och finhackat. Ja, jag försökte mig på det. Jag antar att man ska ha så. Vänta, stopp. Då börjar det närma sig slutet. Ytspänning. Ytspänning. 5, 4, 3, 2, 1. Backa! Då är det dags. Smakprovning. Första person. Amira. Vad har du i den här? Vad har liksom, vilket recept har du följt? Jag har champinjoner, smörstekta, chili flakes och salladslök. Right. Och salladslök. Mm. Så där hade vi nudlar, så vill jag gärna få med lite svamp här också, ska vi se. Det är väldigt, väldigt starkt. Mm. Mycket tankar och mycket känslor. Oj. Tack så mycket. Tack. Right, då var det dags för nästa deltagare. Nadja? Oj! Här har vi jobbat mycket färg, ser jag. Mm. Du har nudlar med teriyakisås. Lite sån här kycklingkrydda för smakens skull. Mm. morot och broccoli. Mm. Och sen vitlök. Det är någonting. Första tuggan här, ja. Vad tänker du? Jag tänker mycket. Tack så mycket. Ja. Ja, två stycken nudlar som är faktiskt helt olika varandra.
Jag tror att jag i sedvanlig ordning behöver gå och överlägga med mig själv. Ja, de må vara systrar, men de har ändå tänkt väldigt olika när det kommer till smaken. Nadja har satsat på lite såsighet och grönsakerna framförallt, medan Amira har jobbat mycket hetta. Men det känns ändå som att valet i det här fallet, trots olikheterna, kommer bli väldigt, väldigt enkelt. Ja. Då har vi en vinnare. Två helt olika nudlar som på riktigt var goda på sitt sätt. Båda kan inte vinna i kuratorns kök. Så fungerar det inte här. Så vinnaren är Nadja! Yes! Yes! Hurra! Och om ni vill efterlikna någon av de här nudlarna, ja men gå ner då här och kika lite grann i beskrivningen, så ser ni recepten där. Och kuratorns kök då? Ja, men det är slut för den här gången. Vi är snart tillbaka med nya deltagare och nya suspekta saker att göra i kuratorns kök. Så häng med då! Ja! Super!